här i byn som spelar teater, och det finns flickor här i byn som tror att de är dess kamrater. Så nu måste jag bedja, jag måste fortsätta meddela att det finns personer här som förstör mer och mer. Ja, de sprider propaganda, sprider någon slags anda som kan bli farlig att andas, för man förvandlas. Och söta kära du, klart du inte kan förstå. Du är ju redan i smeten nu och det är så det kan gå. Men jag är inte i smeten. Jag är fullständigt medveten om hur man kan bli om man umgås med sådana som dem. Så verkar jag talar om det här. Du säger väl till själv att jag är kär i en tjej, men hennes krona har nästan dött. Och det är inte hennes fel, det är deras fel. För de finns i tidningar där de liksom utklädda till getningar. De ser snygga och coola ut, men de är inte tuffa någonstans, precis som alla andra. När de var små frågade de chans, men de tar droger och drogar ner oskyldiga barn. Och så tar de foton på tjejerna och ser rykten som garn. Men det är klart de ser som häftiga. De både syns och hörs, och det är coolt att vara på fester där alla grannarna störs. Det är hålligång, natten lång, allting är röjd. Och så är det 3 män till vis, alla tjejer poserar i böj. Ja. Da-di-dam, bim-ba-ba-di-dam, boom-ba-ba-di-dam, boom-ba-ba-di-dam, ba-doom, ba-di-dam, bim-ba-ba-di-dam, ba-doom-ba-ba-di-dam. Men i media står det skrivet att det är fel med kränkning. Så är det skillnad på brott och brott då, typ våldtäkt och hängning. Antingen är jag asmart eller så har jag fått fel uppfattning. Men nu ska jag upp på stan, utklädd som huligan och slåss med rutiga kläder mot Bayerns yngsta barn. Sen ska jag knulla en tjej och censurera enbart mig för att lägga upp det på internet sen, så att din egen farsa kan rundgå dig. Sen ska jag ha en stor fet fest med både hasch och kokain och bjuder i Thomas Delevas söner för att förvandla dem till svin. Och när någon tjejs pojkvän kommer till festen för att hämta henne hem, då ska jag säga tufft: nej, men fan är du län? Och ge henne en fet smäll på käften. Så Erik heter jag, mogen, tuff och populär. Säg till era föräldrar att det är fest igen och att ni ska vara där. Vi bjuder på både öl och sprit och vi sprutar oss mycket champagne, för det är coolt att vara lik, så håller käft om resan till Tyskland. Åldersgräns är 22. Äldre får man inte vara. Visst, alla killar är uppåt 40, men det skiter vi då. Tesen för poeten brukar ju vara jämställdheten. Så hur ska det göras? Ska de mördas och skördas i nyord? Vilka dömer det som styckmord fast med finare ord? Eller har ni någon annan lösning? Som typ i lite lövblad med lite kattklösning. Eller så kan det hämnas som terrorister från Irak fast med utlösning. Klart jag är emot våld mot både kvinnor och män. Men jag tycker ändå vi män borde uppföra oss lite mer som gentlemän. Visst, jag kan väl också ta in på vandrarhem, sätta min flickvän över toaletten, lyssna på Wu-Tang Clan eller bara glömma att hålla upp dörren. Men jag drar aldrig in folk i saker som förstör deras moral. Jag ber aldrig en tjej äta mindre och sedan kalla henne vad. Jag skulle aldrig bjuda min tjej på cola eller hasch, skulle känna mig jättedum. Om jag bara kunde prata bajs så skulle jag nog fan